Hur mycket kostar det att hyra skyliften i en hel vecka? Och en hel vecka, det är 7 dagar. Så det betyder då alltså att x är lika med 7. Och så tar du och räknar det här då. Så då tar jag 400 adderat med 500 gånger 7. Sådär. Så jag får då 400 adderat med 5 gånger 7. 5 gånger 7 är 35. Så jag har 35 stycken 100-lappar, alltså 3500. Sådär. 400 adderat med 3500 är 3900 kronor. Så svar. Det kostar 3900 kronor att hyra liften i en vecka.